Jag har här ett tips till alla tillverkare utav skohorn. De flesta skohorn är för korta för oss som är lite äldre och som inte har så lätt för att ta oss ner på backen. Och då tänkte jag så här. Jag tar en pinne, sågar av skohornet, sätter fast det på en pinne så att jag får ett långt skohorn. Nu har jag förlängt det här cirka 50 cm med en pinne. För att fästa detta då så behöver jag lite tejp. Man tar helt enkelt paketeringstejp och snurrar några varv så här. Jag visar det så det syns i kameran också att det är paketeringstejp. Så. Så man en omgång till här. Och där. Det är bara lilla kroken som ska fästas också. Då vill man ju ha den snyggt åt samma håll. Så. Nej, kameramannen han följer inte med så att objektet måste flytta sig hela tiden och hålla sig i bild. Det blir som när tanten filmade. Du simmar ut ur bilden. Ska vi testa det på skorna? Be fotografen att han filmar skorna också. Så. Jag visar från sidan. Så. Jag har inte böjat sig ner. Skon behöver vara 80 cm eller mer för att vara perfekta. Sen kan man ju undra varför man inte har satt fast ett skohorn på paraplyet. Det skulle ju gå alldeles utmärkt att få fast ett skohorn här också. Hur den nu ska sitta. Jag ska sitta här. Smart va? Man har paraplyet här, stoppar man bara in det så i skohornet. Man har ett litet skohorn med sig, inte större än så. Sätter man det på paraplyet och så tjung, stoppar man på sig skorna. Perfekt. Skohornsparaplyet har vi uppfunnit nu. Bara så ni vet. Det ser inte helt kry ut. Nej. Får du hamna på rygg. Och kan inte vända, kunde inte vända sig igen. Blir de liggande så? Ja visst. Asså. Ja då försöker men de kommer inte upp vet du. Har ligga så hela natten då? Ja vet inte. Nej jag tittade ju till det här förut. Idag så blir det ingen om hon inte gjort det.
tjockt.